Jag är Susanne Santala Eriksson. Jag är språklärare och undervisar svenska. Nå, det att jag får presentera ett nytt språk, att få ge den här kulturen, Finlands svenska kulturen till en studerande förstås, som i det här fallet nu kommer från många olika delar av världen. Det är just det här att få träffa studerande från alla världens hörn, få ta del av deras kultur, men förstås resultatet, utvecklingen, att få se, vara del av den där pusslet av att bygga svenska och se när poletten trillar och att de kan börja kommunicera på ett gemensamt språk.